Hej och välkomna till Hockeystudion. Vi ska grotta ner oss i det hetaste och bästa som har hänt i hockeyvärlden den gångna veckan. Och bland annat så kommer ni få se det här. Ascoola bilder från SHL-veckan. Exklusiv intervju med Mats Sundin där han ger oss unika uppgifter från Toronto-tiden. Och Linus Omark, spjuven som numera är i KHL. Hur ser han på Tre Kronor? Och Kevin The Dancer. Varför ska du vara med den här karen? Häng med så får ni veta. Ja, välkomna till Hockeystudion. Ni börjar kunna det här. Vi är en fyrling av hockeykompetens. Och jag kommer guida er genom den här showen. Men de ska tycka, debattera och ha åsikter är en fantastisk hockeykedja. Och vi börjar med dig, Valentina. Välkommen. Tack så mycket. Du fick mycket rubriker i veckan. Mm. Petad. Vad är det som händer? Ja, Leif Bork, då, förbundskaptenen i Damkronorna, tog inte ut mig nu till turneringen i Kanada. Och jag tog det bra. Vi har en bra dialog. Men sen så blev det en väldigt stor grej av det som jag inte var beredd på. Men hockey-VM, där är du med i alla fall. Vi får hoppas det. Jag ska göra mitt bästa för att få följa med någon turnering framöver och verkligen visa. Så får jag chansen så kommer jag ta den. Och Johan Garpelöv, du brinner för Young Guns. Mm, Young Guns. De här unga spelarna, skickliga spelarna i SHL som publiken vill komma till arenan och se. Sist men inte minst har vi Christian Huselius. Jag vet att du brinner för teckningar. I den här showen får vi se dig teka här live framför oss i studion. Fick du ta många teckningar under NHL-tiden? Nej, inte så många, men ibland fick man gå in när centern blev utskjutsad ibland. Men inte så ofta. Inte så ofta. Som ni hör, det här blir en häftig 50 minuter framför er. Och om ni vill tycka till om vad vi gör, hur vi performar i vår studio, så kör in hashtag Hockeystudion eller gå in på vårt Twitterkonto med Hockeystudion också. Så kan ni tycka till om det som händer här och kanske komma med tips. Vad ska vi göra i framtiden? Vi börjar vårt program med de största nyheterna i SHL. Och tyvärr så inträffar det vi ska starta och prata med varje år. Det är huvudtacklingar. Den gångna veckan har vi fått sett flera händelser som har småchockat både hockeyfamiljen och stor del av allmänheten. Vi ska få se ett lite axplock från vad som skedde i veckan. Och ni minns ju säkert vad som hände uppe i Luleå. Vi startar med det här. Här ser ni sekvensen. Fernholm skickar undan pucken. Och så kommer Forsberg. Och det är en väldigt, väldigt hög armbåge från Forsberg. Väldigt ful tackling. Det är alltså Daniel Fernholm som får en riktigt fulsmäll av Johan Forsberg. Och jag vet att Johan Garpelöv, det här är någonting som du har starka synpunkter på. Vi kommer rulla bilderna bakom oss här. Om du vill illustrera någonting, Johan, så får jag gärna göra det. Men det här är ju ett av de fulare påhoppen vi har sett i den här SHL-säsongen. Ja, det tycker jag verkligen. Han gör ju två fel i det här. Nummer ett så kommer han in och hoppar. Han lyfter alltså från isen. Han hoppar upp, armbågen högt, träffar huvudet. Fernholm får hjärnskakning och spelar inte något mer i den där matchen. Och det är otroligt fult här. Vi ser hur han kommer in här, hoppar upp, armbågen först, mot huvudet. Så det är alla fel man kan göra i en tackling där. Och det är fegt. Och jag förstår inte vad han tänker på, Johan Forsberg, i det här läget. Jag tycker det är katastrof. Mm. Fernholm är ju klubbkamrat till dig. Hur tror du han mår efter en sån här smäll? Nej, han mår nog inte så bra. Och jag tycker, som du säger, att han måste få ett hjärnsläpp eller någonting. För att det var en riktig ful tackling. Mm. Ful tackling, Joselius. Har du fått åkt på sådana smäll någon gång i karriären? Man har åkt på smällar. Jag kan inte komma på någon just så här. Men det här är ju en vårdslös ful tackling som inte hör hemma i SHL. Och det vill vi inte se. Domen kommer ju på måndags eftermiddagen. Vi får se hur många matchers avstängning det blir för Johan Forsberg. Han spelade ju inte i lördags för Luleå och på grund av att han fick en match penalty. Men Johan Garpenlöv,
den spelare Färnholm i det här fallet, han har väl också ett ansvar att skydda sig själv? Jo, men normalt sett har man ju det. Det var vi pratade om här tidigare, att man måste vara med på att man får en tackling. Men i det här läget som Färnholm står, han har skjutit iväg pucken, han står efter sargen. Jag tror inte han, eller han kan inte räkna med i det här läget att han kommer in och hoppar med armbågen före. Det är svårt att försvara sig mot. Så att, nej, det kan han inte skylla på heller i det här läget. Han måste försvara sig, utan det är tufft för Färnholm i det här läget. Vi kan väl lyssna på vad Johan Forsberg sa om tacklingen. Vi hade ett långt byte, en bra fart. Körde på mycket, mycket tacklingar och som sagt intensivt. Jag tar ett dåligt beslut som tyvärr tar olyckligt. Känslan då när du inser att det tar olyckligt och det blir matchstraff? Nej, men det är såklart tråkigt. Absolut. Det är väl det första man tänker på, att det är tråkigt när sånt händer. Absolut. Hur känns det då som spelare när man kommer in i omklädningsrummet efter en match och har tagit ett matchstraff? Det är klart att det känns absolut som man har svikit laget. Sen så i ett sånt läge när det blir sådana grejer så är väl det första man tänker på hur det gick för den andra spelaren. Så det var väl egentligen min första tanke. Vad gör man då som hockeyspelare? Försöker man få tag på den personen eller? Ja, jag pratade med Färna igår kväll och bad om ursäkt och förklara att det absolut inte var meningen att skada honom, och framförallt skulle jag bara höra så att allt var okej, och det var det, så det var väl en liten tröst i varje fall. Du är en spelare som brukar spela rejält. Jag kan inte minnas att du har hamnat i någon sån här problem tidigare. Nej, exakt. Jag spelade med hög fart och så, men såna här saker har jag aldrig gjort tidigare, och det är ingen del av mitt spel överhuvudtaget, och inte att jaga folk, och det är olyckligt att det hände. Ja, det var bra att Forsberg ställde upp där och talade ut, tycker jag i alla fall. Han såg sliten ut, Valentina. Ja, han var väldigt ångerfull. Han säger ju här att det egentligen inte var meningen att skada han. Men jag har väldigt svårt att se det i det vi får se. Liksom. Alltså, det ser ju verkligen ut som han är ute efter att just skada han. Så det är ju tråkigt att sånt händer. Mm. Och vad kan vi göra, Johan Garper, lite kort? Svenska spelare, är de riktigt bra på tacklas, tycker du? Nej, vi är ju inte det. I svensk hockey har vi väldigt lite tacklingar. Vi är inte vana att tacklas. Vi tränar inte på att tackla och bli tacklade. Och det ser man ju många gånger i de här situationerna, att man förväntas inte bli tacklad. Även om, som jag sa, i den här tacklingen så är det svårt för Färnholm. Men det är någonting som jag tycker vi ska trycka på mer i klubbarna och börja träna på det här med tacklingar och ta emot tacklingar. Mm. Huselius, om du fick vara disciplinnämnden, hur många matchers avstäng hade du gett? Det är svårt att säga hur många matcher, men det är det fulaste jag sett i år. Helt klart, så att det borde bli det tuffaste straffet hittills. Mm. Och det borde bli någonting upp mot 10 matcher i alla fall. Vi får beslut på måndags eftermiddagen. Det var en tråkig händelse den här veckan, det som skedde uppe i Coop Arena. Det som har varit roligt den senaste tiden, det är att vi har fått hem 2 superlirare från Nordamerika. Kevin Fiala från Nashville till HV71, och så har Modo plockat hem William Nylander från Toronto. Vi ska börja med Fiala och visa lite vad han kan göra på en is. En fantastisk lirare. Och Johan, det här är ju ditt ämne. Du brinner ju för de här små tekniska lirarna som kan göra vad som helst. Ja, men vi ser just det, eller vi kommer att se fler repriser på det här. Men just den här skickligheten att i trånga situationer ha förståelsen för hur mycket tid man har. Och just den här lilla finten han gör där, att han fintar skott. Han ser att jag kan inte göra mål. Jag drar tillbaka den, öppnar upp, målvakten ligger på isen, han har ingen chans. Kontrollen, skickligheten i de här små situationerna när det ändå går så fort, den har de här små lirarna. Och det är det som är så kul att se, att de skapar sig tid, de har tid, de är skickliga nog att lösa problemet i trafik, i hög hastighet, och det ser så enkelt ut när de åker. Plus att de har den här farten i allt de gör. Att de spelar på en nivå högre än många andra. Valentina, du har ju säkert mött väldigt många duktiga hockeyspelare. Han gör ju den här svåra, lite pausfin, så att målvakten går ner. Hur jobbigt är det för målvakten att inte ha koll på när skottet kommer? Ja, det är jättesvårt, speciellt som du säger, han går tillbaka en liten bit också, och då blir det ju, man blir lurad som målvakt och man sätter upp fel ben och försöker trycka in mot banan, och sen kommer han liksom runt backen ändå och sätter upp den, och då är målvakten helt ställd i det läget. Huselius, nu har ju Nashville valt att
flytta hem honom till SHL. Är det ett korrekt beslut? Jag tycker det är helt rätt. De vill att han ska spela för självförtroende och träna hårt, mycket istid, och det kommer han få i HV. Och som du ser så blir det en jätteförstärkning för HV såklart, och för Fiala. Han kommer få istid om man krigar på som man bör göra, så att det kommer utveckla honom. Som vi sa så är det inte bara Kevin Fiala som har kommit hem, utan vi har också Mikael Nylanders son William Nylander som har blev ratad en av de sista från Toronto och valde att åka hem till Modo. Han gjorde ett klassmål i veckan här där han lurade upp Linköping rejält och gör den här svåra förflyttningen. Först så snor han pucken. Och ja, Garpen, hur svårt är det här? Ja, men det här ser ju väldigt enkelt ut, men det är inte många som klarar av. Han tar pucken här vid egen blå och sen trycker han till här. Och sen gör han den här lilla finten, bryter in i banan och i skäret skjuter han iväg då skottet. Oannonserat för målvakten. Men just den här kontrollen, balansen, att flytta sig över is i hög fart, ha kontroll på alla. Det är jättesvårt. Det ser enkelt ut, men det är otroligt svårt. Mm. De är ju första runder, Huselius. Du var ju en andra runda när du blev draftad. Hur många chanser kommer de få där borta? De kommer väl lägga ner all tid de kan på att de här måste lyckas. För det är ju första runder, det är deras guldklimpar. Ja, jag vet inte om man säger att de alltid får lyckas, utan det är upp till dem själva. Självklart så måste de leverera, men det är klart att de får möjligheter. Men också är det i år har de inte varit tillräckligt bra för att ta plats i laget. Då får de åka till Sverige och spela och utvecklas ännu mer. Och de är fortfarande unga grabbar, men... Jag menar, det är inte så att det är en dans på rosor där borta om man tror att bara för man blir första runda att man tar plats. Det är många första runder som man klar för sig som inte har spelat många NHL-matcher, så att, det är upp till bevis ändå. Mm. Och Garpen, om du var coach, vem skulle du välja? Fiala eller Nylander i ditt lag? De är två offensiva spelare med lite olika spelare i det offensiva spelet. Fiala är lite mer, han tävlar lite mer, han är inne i där det händer mera tycker jag. Nylander är lite på utsidan, använder sin fart, skapar sig själv i utrymme. Så att, ja, jag hade nog valt Fiala. Fiala, vem har du valt? Du måste se Nylander. Nylander, ja. Jag tycker han är roligare att se på isen. Och man blir överraskad varje gång han gör något. Mm. Hur är det att vara i lilla Övik då, som är så här supertalang och 18 år? Hur tufft är det? Eller är det bara glädje eller är det mycket... I Övik, det är ju så litet om man säger så. Så att jag tror det passar perfekt. Allt kretsar kring hockeyn i den staden. Så att, ja, jag tror han trivs bra. Det var full elitsomgång sånär på en match som avgjordes på fredagskvällen, på lördagskvällen här. Och ja, Garpen Löv, håller du med mig om jag säger att Leksands bortaseger är den största överraskningen? Den är där. Jag håller med dig, jag gör det. Jag tycker att det var kul för Leksand att få vinna igen och mot Örebro som slog senast också. Så kul för Leksand. Och jag stannar vid ett annat resultat och det är ju att Färjestad i reprisen på SM-finalen, Huselius, tvålar dit Skellefteå big time. Ja, verkligen. Och vilken viktig seger för Färjestad som inte har gjort så mycket mål och får göra 6 mål mot Skellefteå. Och det är ju en riktig skön seger för Karlstad-grabbarna, helt klart. Det som det var störst dramatik på lördagskvällen, det var ju det som hände i Skandinavium där det blev... otroliga scener, nästan matchen igenom. Bland annat det här bortdömda målet, Huselius. Det här vet jag att du går igång på rejält i alla fall. Det är alltså att bli bortdömd för spark. Ja, nu har vi fått reda på regeln att man får lyfta foten och man får styra in pucken. Och då tycker jag att det är fel. För jag ser faktiskt ingen sparkrörelse. Jag ser en reflex. Han är på väg mot målet och lyfter man benet så blir det automatiskt att det följer med. Så att jag tycker inte att det är en spark, jag tycker det ska vara mål. Nu är det en bedömningsfråga, men jag tycker det ska vara mål. Ja, men samtidigt när du lyfter foten och får den här reflexen, då blir det en sparkrörelse i sig liksom. Så att jag tycker det är klockrent. Och regeln också, om vi ska vara på det klara med det hela, att den har ju tillkommit för att skydda målvakterna, att det inte ska vara någon skridskor som kommer farandes mot målvakterna. Är det farligt med de här sparkrörelserna? Kanske inte jättefarligt, det tycker jag inte. Men jag kan inte släppa det här, jag tycker fortfarande... Jag tycker att domaren är helt rätt här. Jag tycker som man ser här så ser vi att man får ju styra in pucken och det ser ju ut som en styrning. Jag menar, Jonsson kommer in med full fart, eller inte full fart, men han kommer in, det blir som en reflex, han har klubban och skridskon och vinklar in foten. Jag ser inte sparkrörelsen.
Och jag ser definitivt... där kom den. Ja, men det från den vinkeln ser det ut att han måste ju lyfta foten och liksom han lyfter foten. Han, det är klart att det är en reflex, men titta här ser vi. Där. Han lyfter den. Han sparkar in och styr den. In pucken, säger jag. Nej, jag hade blivit förbannad som målvakt om det där blev mål. Och det blir ju Larsson det... också, ser man där. Ja. Men Garpen, hinner man tänka under den här tiondelen, nu ska jag styra in pucken. Ja, alltså det hinner ju tänka bara ha skridskorna fötterna var pucken kommer. Jag tror att i första läget vill han ta den på klubban, men sen är den uppe i höjden. Då har man skridskon i det här läget och jag måste faktiskt hålla med Husse här. Jag tycker inte heller spark, och man får vinkla in puck eller skridskon också. Att du får vinkla skridskon så att den styrs in i det här läget. Och spark för mig, jag vet inte, jag precis när man är på väg framåt och sätter upp foten så är det ingen sparkrörelse, tycker jag. Det ska du hela vägen fram för att det ska bli en sparkrörelse. En bedömningssak, men jag är på Husses sida. Ja, men nu var det ju faktiskt så att videodomarna är i alla fall på min sida, så jag tror att jag vinner den här diskussionen. Ja, du har vunnit för att de har tagit bort det, men och så ska vi säga tycker att det är fel. Du är målvakt också. Mm, precis. Absolut. Som vi sa, regeln har kommit till för att skydda målvakterna. Och man vill ju inte att den här skridskoskenan ska komma farande i hög fart mot målvakterna. Men det vi står och diskuterar, det är alltså om det var en sparkrörelse eller om han styrde in pucken. Och videodomarna har ju sagt att Valentina har helt rätt. Mm, det är de man vill ha med sig. Det var ju det här var inte det enda som hände i den galna lördagskvällen i Skandinavium. Vi hade ett dubbelfel som Luleå utförde på slutet. Ni såg ju. De fick ju alltså först det här målet bortdömt hemmalaget. Sedan har vi Lennart Petrell som drar på sig en utvisning bara några sekunder före slutskedet. Otroligt korkad, drar på sig en hakningsutvisning där. Garpenlöv, om du har varit coach, vad har du sagt till Lennart? Nej, jag hade varit galen i det där läget. Det finns ingen anledning för han att göra det där. Det är jättetydligt. Han drar i överarmen. Solklar hakning. Och jag förstår inte varför han gjorde det. Du ska tänka på också att de har redan en utvisning, spelar 4-5 och Frölunda får en chans att spela 6-3. De spelade 6-4 innan också. Ja. En konspirationsteori kanske, jag vet inte om ni håller med mig, men vi tittade ju först på den här händelsen med det här bortdömda målet. Går domarna då och tänker på att de har lite dåligt samvete för hemmalaget och kanske letar utvisningar för Luleå, och nu får ju i slutskedet så får ju Frölunda det här jätteläget 6-3. Funkar domarna så, tror ni? Jag tror att om en domare känner att de har gjort ett misstag att de säkert är ångerfulla, men jag tror inte att de letar och vill hjälpa det laget för det. Det tror jag definitivt inte att de gör. Men här ser vi också att det är en solklar utvisning, det är ingen snack. Han hakar och som Johan säger, 7-8 sekunder kvar. Han har inget skottläge, tiden kommer ju gå ut och om de låter in, de backar hem, allting, det är fel, helt fel. Och förutsättningen var alltså så här. 7 sekunder kvar. 7 sekunder kvar i Skandinavium. Frölunda får spela 6-3. Tekning, skott. Och de gör 1-1. 19:56. En riktig dramatik. Och Luleå var alltså 4 sekunder från att ta 3 sköna poäng i hockeytokiga Skandinavium där. Och ni ser ju hur Abbott av ilska slår av klubban efteråt. Och det förstår man ju för att... Johan, vi ska ju kika på en händelse här som händer när han förlorar tekningen. Janmark vinner ju alltså tekningen mot Abbott. Ja, och det är där problemet är. Abbott går för vinst i det här läget och det är det största fel du kan göra i det här läget. Du måste gå och låsa upp Janmark i det här läget. Pucken hamnar där, slängde på den, få tiden att rinna ut. Nu går han för vinst, förlorar en klockrent, bak till backen, över central in direktskott, gör 20 mål. Mm. Det är katastrof från Abbotts sida. Ja, men jag fattar inte. Ska vi se om vi kan förklara det här? Jag förstår inte. Han måste ju teka, eller hur? Ja, tekning i anfallszon. Du är Chris Abbott. Ja, då måste du ju ställa dig ner som en tekare. Jag tar teken. Då står ju tekar så här. Då är allvar. Kör du då. Har du pucken? Jag ska hämta en puck. Ja. Chris Abbott, han var ju writer också. Han var writer, ja. Precis. Janmark leftare. Mm. Janmark vill teka ut eftersom de är 3-5 till på högersidan där Joel Lundqvist står. Ja. Okej, okay, så det Abbott gör nu, han går för vinst. Så ska vi tillägga också att han måste sätta ner klubban först. Försvarande laget, precis. Så då sätter han ner klubban. Jag sätter ner klubban här. Domaren släpper pucken. Han går för vinst. Jag passar ut.
Pass tillbaka över centrallinjen, direktskott mål. Det går på några snabba sekunder. Och varför missade Abbott då? Vad var det som gjorde? Han gick för vinst alltså. Då blev han lite bortfintad av Janmark. Precis, det var i det här spelet. Men han gick ju bara för att vinna pucken. Han sket i Janmarks klubba. Han brydde sig inte om det, utan han skulle bara vinna klockrent bak. Så här skulle han gjort istället. Och så här skulle han gjort istället, ja, precis. Lyfta upp. Låsa upp alltså. Möjlighet gå ner, täcka klockan. Men får man låsa sådär? Eller hade domaren bara tagit bort Abbott och gjort en ny teka? Eller får man gå in och låsa sådär? Ja, du får göra det. Så länge domaren har släppt pucken och du inte tjuvar att du går in för tidigt, då får du göra så. Vi kan ju visa en annan om man inte gör så. Just att han sätter klubba mot klubba så att inte Jana kan vinna en ut till Joel Lundqvist som står fri där på kanten. Det är att liksom hålla emot och stötta emot så att inte han får möjlighet. Mm. Och den här teken får man ju inte förlora alltså. Nej, det är där problemet är. Mm. Och det såg man ganska tydligt efter att Abbott var ganska missnöjd. Sju sekunder och teckningen går över och det är liksom direktskott. Och han kommer få drömma mardrömmar om den här teckningen. Mm. Ja, bra. Men du har lärt mig det här. Hur man låser, hur man ser till så att man inte förlorar teckningen. Sen kan det ju vara otur att pucken ändå går till Frölunda. Men de har i alla fall som tekare gjort det bästa i alla fall. Men pojkar och flickor, det slutade ju inte här misären för Luleå utan... Bara någon minut in i förlängningen fick vi se ett otroligt snyggt mål. Och Luleå slutar alltså med att de torskar matchen. Garpen, guida oss igenom det här. Ja, det är Erik Gustafsson uppe vid offensiva blå som gör en fantastisk prestation. Om vi får se en repris på det här igen. Där han gör en snurrfint här. Två Luleå-spelare försvinner iväg. Passningsnät bakåt till, vem var det? Olimb och som passar vidare. Till ännu ett direktskott. Här ser vi han passar in till Olim som passar över till Jonsson som skjuter direkt. Och det är ett väldigt snyggt mål. Och känns inte Valentina så att det här blir väldigt lyckligt slut? För den som väl gjorde mål på slutet, det var ju Andreas Jonsson som fick målet bortdömt i mitten absolut. Av matchen. Där. Det tycker jag. Han var väl värd ett mål. Även fast jag som sagt inte tyckte det var mål det första så var han väldigt nära på att göra det. Mm. Och som målvakt, hur besviken har du blivit på Abbott om man torskar den här viktiga teckningen? Ja, jag hade blivit jättebesviken, men alltså, samtidigt är det bara att glömma och ta nya tag. Mm. Skäller man ut backar eller center i det här fallet för att om de har gjort misstag, gör man det efteråt? Eller hur funkar man? Det är ju väldigt olika, jag kan inte svara på hur han skulle gjort, men jag hade nog tagit ett snack med han i alla fall efter och sen glömt det och gått vidare. Mm. Vem tycker ni, Husse, börjar med dig? Vem är Sveriges bästa tekare genom tiderna? Oj, genom tiderna? Herregud, det var har ingen du någon sån där som du känner? Liksom? Man säger Mats Sundin då, var han hyfsad Thomas Rundqvist kanske? Ja, Mats Sundin var bra tekare. Det har funnits många genom tiderna som har varit bra. Tekningar handlar mycket om timing. Det handlar mycket om att träna tekningar. Eller tekningar som man gör med allting annat. Så att, men Mats Sundin, ja, varför inte? Vi har varit träffa honom i veckan och valt att fokusera på en viktig period. En sejour i hans tid där... Ja, det var jobbigt för honom. Toronto och hans klubbägare ville byta bort honom. Och vi ville få lite häftiga detaljer runt det här. Mats Sundin har förgyllt vardagen för hockeyfansen och haft otroliga framgångar. Men ett tag stormade rejält hos Sundin. Maple Leafs ville göra sig av med honom för 6 år sedan. Ett hårt slag för Torontos kapten. Det var en stormig månad 2008. Det ska vi återuppleva nu. Tankarna var nog att försöka vara så bra som möjligt. Och det är ju så att När man spelar i NHL och kommer upp i den åldern som jag hade gjort och vi hade missat slutspel 2 år i rad så förstår man också att det är en enorm press på att leverera och speciellt i den åldern som jag var i. Så att jag hade nog förberett mig bättre än någonsin den sommaren på min försäsongsträning och se till att jag var i så bra form som möjligt innan säsongen började. Innan jag åkte över och hade faktiskt, när jag tittar tillbaks, kanske en av mina bästa säsonger. Gjorde väldigt många mål, hade mycket poäng och hade bra plusstatistik och spelade väldigt, fick spela väldigt mycket. Så att
Det var ju liksom grunden innan all den här turbulensen började vid trading deadlinen den säsongen. Förstod du innan säsongen att de kanske vill göra sig av med mig under säsongen? Alltså det är en del av spelet, och som jag sa, speciellt när du kommer till slutet på ett kontrakt och är du en som jag sa, en äldre spelare, och så dessutom visste jag att risken fanns om laget inte finns i en på en slutspelsplats, så är det en del av spelet. Ja. När under säsongen fick du beskedet av lagledningen att Mats kan det var lite, det är lite trevande så där. Det var väl någon fråga kanske i februari då, och jag gjorde väl ganska klart ganska tidigt att jag ville. Vi var också, jag tror 3, 4, 5, 6 poäng från en slutspelsplats och med ett 20-25 matcher kvar, så att för mig var det, och det var väl hela anledningen att det vart som det vart också slutändan, att jag inte gick någonstans. Jag såg verkligen en bra chans att vi skulle ta oss till slutspel, och väl tar man sig till slutspel i NHL, då har man också en bra chans att ta sig så långt man kan. Så att det var också anledningen till att jag sen tackade nej till. Jag hade en sån här klausul i mitt kontrakt där jag kunde bestämma själv om jag skulle spela ut säsongen eller inte. Och det var också anledningen att jag fortsatte spela klart säsongen. När de frågade dig om du ville ta bort din non-trade-klausul där i februari 2008, då, hur jobbig var den perioden för dig? Alltså den är inte så jobbig i sig. Sen blir det ju Toronto, som man vet här nu, är en väldigt exceptionell stad vad det gäller ishockeyn. Du har en mångmiljonstad som alla är engagerade i Toronto Maple Leafs. Så att, det har varit lite jobbigare efter träningar och matcher, med tanke på att man fick ha i stort sett hålla presskonferens efter varenda träning och match, och tala om igen sin ståndpunkt och varför man tänkte så att säga. Så att det var väl den jobbiga biten. Sen tyckte jag själv att spelet, måste jag säga, var ju, jag hade en fantastiskt bra säsong hela säsongen och spelade väldigt bra efter, genom hela det här också. Hur var din relation med lagledningen och klubbledningen? Alltså det var väldigt bra. Det här är ju sådana beslut, tror jag, när man ställer en sån här fråga till en spelare som de gjorde, så tas det på styrelsenivå. Så att min relation med tränarna och med spelarna i laget och alla som var liksom nere runt omklädningsrummet, det var ju perfekt. Det var absolut inga problem. Jag minns en bild från den här perioden, jag tror det var 25 eller 26 februari, när du håller en gigantisk presskonferens, jag tror det var omklädningsrummet, ja. Och du förklarar för alla stora mediebolag att du stannar i Toronto. Vad har du för minnen av den här dagen? Jag skulle säga att det är turen då att jag hade hunnit så pass långt i karriären. Det var ändå mitt näst sista år, och man har hunnit bli över 35 år, så att man är ändå rutinerad. Det har varit värre om man har varit 22, tror jag. Det gick väldigt bra. Det är på något sätt, det är klart att det var inte en rolig period. Det är en tråkig period ändå. Och med tanke på att jag var så pass nöjd med säsongen, alltså spelet och allt hade fungerat så pass bra för mig själv också, så var det var en tråkig del. Men sån är också, det finns en affärssida av NHL-hockey som bara finns där. Och jag har en jättebra relation idag med Toronto Maple Leafs, med styrelsen och allting. Men det är så där ibland att det blir lite mer affärer än sport. Med 6 års distans från det här, hade du gjort samma beslut då om du hade vetat, ja, som det ser ut nu? Ja, absolut. Det hade jag. Och jag funderar på det ibland så där, och många frågor är vanliga, men att på något sätt gå till ett lag i precis strax innan ett slutspel så där, hade väl aldrig känts rätt att byta klubb. Och sen även fast nu spelar jag ändå en halv säsong i Vancouver efter det här, men det visste jag inte då. Men den stora drömmen och den stora drivkraften som jag hade kvar i min hockeykarriär var att vinna Stanley Cup med Toronto Maple Leafs. Ja, fina ord av Mats och utförliga svar också. Johan Garplöv, du känner ju Mats väldigt bra. Tror att han blev lite bitter på Torontos lagledning efter det här? Nej, men som han sa, han var ju 35 år gammal där och visste hur NHL fungerar. Det är business. När du väl hamnar där uppe och de ser att hans karriär börjar lida mot sitt slut. Det finns fortfarande ett stort värde i honom, och de var kanske på väg i en annan riktning som förening. Så ville ju de naturligtvis få ut någonting utav Mats. Jag tycker Mats gör rätt. Jag tycker att vi pratar om klubbkänslan, men man pratar om att vara, liksom, spela för sitt lag, och det var precis det han ville göra. Han ville ta Toronto till slutspel för att göra, eller ha en sista chans att vinna det där Stanley Cup med Toronto. Så att all cred till Mats. All cred till Mats, säger du. Och Huselius, nu har du aldrig haft en non-trade-klausul. Alltså Mats hade ju ett val att
kunna ha kvar sitt lag så att säga. Men du har ju blivit tradad och kanske inte fått välja var du hamnar någonstans då. Hur besviken blir man inför, när man står inför en trade? Nej, alltså det är svårt att säga, för att det beror på vilken situation man har. Det är svårt att säga från fall till fall, men blir man tradad så är det ju positivt, för man kommer till en klubb som vill ha dig. Och du kanske har inte varit så bra just i tillfället i den klubben har varit, men som i Mats situation när du har no trade och inför en klubb som kanske vill få någonting för dig bara för att de vet att Mats börjar bli lite gammal och till åren. Det är en annan sits, men man ska säga också att Mats är en legend i Toronto. Och det är, han fick, även fast han hade no trade, så är det inte säkert att man får möjligheten att liksom bestämma själv ändå. Annars så kan ju lagligen säga att vi kommer trada dig. Så är det bara. Så du får välja och säga upp ditt no trade, annars får du inte spela. Och det är inte så roligt heller. Men Mats fick en chans och liksom, okej, jag vill stanna eller jag vill gå. Så att, ja, och det är all cred till Mats som Johan säger. Mats Sundin var en mästare på att visa känslor på isen. Hans härliga leendet när han gör avgörande mål har ju säkert etsat sig fast på många näthinnor. Vi ska få se på några andra som visar passion på isen och utanför isen. Men vi tar reklam först. Passion älskar vi, det spränger om det på isen eller om det är utanför isen. Och veckans små klickis här som vi har hittat, det är just äkta känslor. Vi börjar med negativa känslor. Och det här har vi hittat i KHL-arkivet. Det är CSKA mot... Den går och säger till, ja. Olof, nu får du ta det lugnt här. Så att säga, liksom. Ja, herregud, det var nästan det roligaste med klippet tycker jag. Det ser ut som det skulle kunna vara hans mamma eller någonting som säger till han och lugna ner sig nu. Lugna ner dig nu. Vad tror du han säger då, Garpen? Ja, det var tur att han pratade ryska tror jag, så vi inte förstod. Det var nog mycket beep-ljud där om man skulle vara på svenska. Men han är ju en, vad ska man säga, det är mycket energi i den här pojken. Han fantastisk spelare på isen där han kan göra otroliga saker med pucken och så vidare. Men vid sidan om så har han stora problem med att kontrollera sina känslor. Den här storyn var ju inte bara slut med den här utvisningen. Den fortsatte, för på slutsignalen så blev ju Radulov, som är en av KHLs bästa spelare, vald till sitt lags bästa spelare. Och priset, ja självklart så åkte han till domaren och gav bort det priset som ett litet ironiskt tack för att han förlorade matchen och blev utvisad. Vi fortsätter väl med en till galen klickis. Och det här är alltså hämtat från Columbus hemmamatcher. Det är hockeygalningen Kevin Schröder som har blivit något typ av dansfenomen i hela Nordamerika. Och ni förstår ju, han går ju rakt igenom tv-rutan. Och Husse, när jag nämnde hans namn, du visste ju direkt vem det här var. Ja, det är sköna Kevin som man säger. Det...
Alltså jag har ju spelat i Columbus och jag måste säga att man visste ju innan matcherna så här, okej, vad ska Kevin hitta på idag? Det var ju lite sånt snack i omklädningsrummet. Han är ju bara för skön alltså. Och det är ju härligt, han får igång publiken, han tänder upp spelarna och allting. Men en detalj som inte många känner till är att han har inte bott i Columbus alltid, och han flögs faktiskt in från Florida bland annat för att vara på matcherna och ställa till med det här dansfenomenet som han har här. Så att ja, han är häftig. Garpen, förklara lite hockeypassion på de nordamerikanska läktarna jämfört med Sverige. Det här skulle ju aldrig ske i SHL. Nej, det skulle det inte göra. I Sverige här har vi ju klackar som står och hejar och sjunger, och resten sitter och kollar på matchen när vi ser bra matcher. Men i NHL så har man de här personerna där man får man kameran på sig och visas på jumbotronen, då visar man allt man har. Och sen så har de vissa personer som liksom återkommer i det här, och det blir som ett nummer i varje match. Och Kevin i det här fallet är ju en sån. Ja, Valentina, tror du det här är ett sätt för damhockeyn att få mer uppmärksamhet? Att supporterna bara kör loss liksom? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att det hade gått hem i damhockeyn, och inte i Sverige heller. Det tror jag inte. Men de bjuder på sig själva. Och jag är värdelös på att bjuda på mig själv när jag sitter på en hockeymatch och blir så. Men man måste ju ändå beundra hur de verkligen... Ja, dela med sig och verkligen vill göra alla glada, och de är inte rädda för det. Och det började ju så här, Huselius också, att han satt bredvid sin flickvän på en hockeymatch, och då sa flickvännen, ja men kan du fixa så vi får med på jumbotronen, kiss cam eller någonting sånt där. Men då tänkte Kevin, ja men vad sjutton, jag går fullt ut, jag går all in och bara drar av sig liksom. Ja, vilken alltså, profil. Det ser man att han gör, och det är härligt att se det. Och som sagt, han får igång publiken, och det är det de vill. Alltså det blir ju ett event, och det gillar man ju ändå. Så att, ja, all cred till Kevin. En annan profil som finns i Nordamerika är vår medarbetare i New York. Ja, hallå där. Idag är jag hemma på Madison Square Garden. Det är en väldigt speciell känsla när man i princip är ensam inne här i en sån legendarisk hall. Det är någon vaktmästare som går här, någon guidad grupp som får se denna arena som kallas The World's Most Famous. Man känner liksom när man står här själv lite historiska vingslag från alla enorma evenemang som har varit här. Det är många spelare som kommer hit och blir lite skakade av att vara i sån enorm miljö. Många tycker det är fantastiskt också. Den roligaste arena som finns att spela i. Men några blir lite nervösa. Det sägs till exempel att Johan Garpenlöv, om han är i studion, alltid blev lite skakig här. Det kan han säkert berätta om. Så här ser det ut på vår rätt så luxuösa pressläktare en timme före första nedsläpp. Den är en del av den treåriga renoveringen. Och vi sitter väldigt bra på en hylla precis över isen. Det syns kanske det här, men man hänger ut över isen. Ja, det är andra paus här på Garden. En ganska tråkig avslagen kväll. Det är väldigt dålig hockey och Rangers fortsätter spela dåligt. Det står faktiskt 1-0 till Carolina efter två perioder, trots att de saknar alla sina bästa spelare. Vi får se om det här ordnar sig. Jag ska ta och visa lite hur det ser ut här i en paus. Nu är det tomt igen då på Garden. Matchen är slut. Rangers lyckades pressa sig till en straffseger till slut. Och det behövde de, fast man kan väl inte säga att de övertygade. Som sagt, Carolina saknade sina fyra bästa spelare och lyckades ändå ta en poäng här. Ett starkt gjort av dem. Lite tveksamt för Rangers ändå. Det är många som behöver komma igång där. Så kan vi konstatera att det var väl ingen på isen idag från gästerna som fick såna där Johan Garpenlöv-ben direkt. Båda unga svenskarna hos Hurricanes, Elias Lindholm och Viktor Rask. Rask som gjorde sin allra första match här. De skötte sig utmärkt båda två.
Själv ska packa ihop nu, gå hem och lägga mig. Och så hörs vi väl nästa vecka igen då. Adjö. Ja, det är väl lika bra att flytta ord och bild till Garpenlöv här. Var du nervös när du spelade i World's Most Famous Arena? Nej, jag tror Bjurman har fått fel uppgifter. Garden var faktiskt en av mina favoritarenor att spela i, faktiskt. Jag hade andra arenor som jag inte var så bra i, men Garden var det. De säger att isen är ganska dålig i Garden. Ja, det får man ju säga. Det var inte kanske den bästa isen där. Men det är inte så konstigt, så mycket annat som försiggår där också med konserter och basketmatcher och allting. Så att, det är hektiskt schema där. Mm. Snabba svar. Favoritarena i NHL, Husse? Ja, jag säger Madison Square Garden. Känslan att spela där och allting runt omkring, helt klart. Garpen? Ja, samma. Garden. Garden. Har du någon favoritlag eller arena? Ja, jag har ju bara varit i Garden, så jag måste väl säga det också. Mm, Garden i alla fall. Jag har ju också varit där. Den här arenan ser ut som att fått bra uppfräschning också på pressläktare och runt omkring i alla fall. Så att, får vi säga Garden som skrivande journalist i alla fall. Vi flyttar fokus till en del av programmet som Valentina fullständigt älskar. Vi ska lista säsongens snyggaste räddningar. Plats 5 har vi Mikael Tellqvist. Vi visste att Micke Tellqvist var bra och att han behöver göra det där lilla extra om Djurgården ska vinna. Det gjorde han verkligen mot Färjestad när han liggande på magen gör en superbenparad när Jakob Klippisch ska lägga pucken i öppet mål. Nummer 4, Julius Hudacek. Hudacek sträckte sig ut hela sin längd och lyckades på ett enastående sätt stoppa pucken med sin plockhandske precis på mållinjen. En puck som var väl värd att hyllas. En plock ska det vara. Snyggt. Och bronsplatsen går till Fredrik Pettersson Wenzel. PV har en reptilsnabb plockhandske. Det fick Växjös back Corey Murphy erfara när han laddade bössan från blå linjen. Vilken plockhandske. Älskar att se såna räddningar. Wow. På andra platsen har vi Joel Gistedt. Ja, han har haft ett otroligt tufft år, men på den här listan platsar han definitivt. Kolla in den här plockans räddningen. Vilken räddning! Och vi har en mästare, Bernhard Starkbaum. Brynäs-målvakten stod för en makalös prestation i matchen mot Frölunda, där han lyckades avstyra något som såg ut som ett självklart mål. Verkligen värd första platsen, tycker jag. Ja, eftersom vi har en målvakt i studion så går vi direkt till dig. Vad är en snygg räddning för dig? Och är det samma som en bra räddning? Nej, det tycker jag verkligen inte. En bra räddning tycker jag när man är med pucken hela tiden. Man får den rakt i magen, man känner den och man är på rätt ställe. En snygg räddning brukar oftast vara när målvakten är ur läge. Man kanske har gjort ett misstag tidigare men får dit en plock eller en klubba och då blir det faktiskt riktigt snyggt. Mm. Vad din snyggaste räddning? Har du någon sån här räddning som du alltid tar fram? Den där var riktigt snyggt, så att säga. Ja, jag kommer ihåg en landskamp, var det 2 år sedan, mot Finland på Åland. Och då var det verkligen den här fotbollsslängningen. Jag hade gjort något litet misstag innan och pucken var på andra sidan och jag kastade mig verkligen över och får den rakt i plocken. Så det tyckte jag var riktigt snyggt. Härligt. Låter perfekt. Vi ska flytta fokus över Östersjön till Finland och det nyblivna KHL-laget Jokerit. Vi har skickat vår spjutjärnsreporter Hans Abrahamsson för att träffa målvakten Henrik Karlsson och Linus Omark. Du hade några väldigt lyckade turneringar där med landslaget förra säsongen. Där sen försvann du ut ur bilden. Hur ställer du till landslagsspel i år? Ja, nej, men det är ett stort mål för mig den här säsongen också. Det var en rolig tid förra säsongen. Jag fick stort förtroende i de här 3 första turneringarna och tyckte det gick bra. Men det räckte inte till en VM-plats. Så får höja ribban lite till i år och spela, man får chansen att spela ännu bättre och försöka visa att man vill vara med. Har du haft någon kontakt med Per Mård? De var här i början, men då spelade jag inte tyvärr. Så jag vet inte. Inte så mycket mer än att de var här den här matchen och skulle kolla då, egentligen, men då spelade jag inte. Om en kort stund så tar Per Mård ut en trupp till Karjala Cup. Där, vad säger du om han hör av sig? Nej, jag tänker bara här på Jokerit och vi spelar bra här. Kommer du tacka nej till 3 kronor?
Nej, det sa jag inte. Jag fokuserar på nästa match här och sen får vi ta sånt där om det kommer någon. Hur har kontakten med Mårts varit under säsongen? Nej, jag har inte haft någon halskontakt. Hur är det att vara tillbaka i KHL igen? Nej, men det är kul. Förra året blev ett slitsamt år för mig med mycket hotell och sådär. Så det är skönt att få ha ett hem och tycka hockey är kul igen. Så det är kul att spela hockey igen. Det är en bra liga. Våran liga står så bra också. Jag tycker att bottenlagen i den här ligan är inte bättre än våra lag där hemma. Men 4-5 lag i varje konferens här är riktigt bra. Och även Riga har spelat bra mot oss ett par matcher, även fast de ligger utanför slutspel. Men det är en bra liga, helt klart. Behövs ett svenskt lag i KHL också? Ja, vad fan. Går inte Malmö upp i år så får då kanske de ska in i ligan. Eller flytta upp dem, gratis plats. Ja, jag får backa tillbaka. Spjutjärnsreporter, vad tänkte jag på där då, Garpen? Jag vet inte. Det jag menar, Abis är ju grym. Alltså, vilka frågor. Han är som en kulsprutare i alla fall. Och Valentina, jag är ju intresserad. Det Omark säger, han säger inte helt nej till Kronor där. Men hur tolkar du hans svar? Ja, nej, jag tycker det låter som att han inte är så intresserad av att spela i landslaget om man jämför de här två intervjuerna. Så nej, jag tycker han säger inte rakt ut, men man hör ju lite på honom att han inte är så intresserad. Och då har vi ju inom en månad här, Garpen, först Robert Nilsson och nu Linus Omark, två lirare. Men hör de hemma i Tre Kronor egentligen? Alltså, de är tillräckligt bra för att spela i Tre Kronor, tycker jag. Samtidigt så är ju konkurrensen lite större nu. Det är många spelare som spelar ute i Europa här med Schweiz, KL och en hel del i Sverige. Så konkurrensen är ju ganska så bra nu, tycker jag, här i Europa. Så Mårts har ju en hel del alternativ att välja mellan. Ska Omark vara med i ett landslag? Ja, kanske. Och då, Husse, man kan inte sätta han i en fjärde kedja. Nej, precis. Då ska han ha en offensiv roll självklart. Och då måste man ju visa, men definitivt så måste man ju vilja spela i landslaget och ha motivationen för det. Annars ska man ju definitivt inte vara med. Vi ska flytta fokus till flera listor och vi ska även avrunda SHL-snacket. Men vi tar reklam först. Ännu en hockeyvecka har ju avverkats och vi vill ju sammanfatta det bästa som har hänt den här veckan på vårt speciella sätt. Plats nummer 5, Milan Gulas. I morse var han faktiskt med på vår bottenlista då han skjutit 65 skott utan att göra mål. Milan kände nog på sig det, för idag så stängde han in 3 kassar och stod för årets första hattrick i SHL. Plats 4, Jens Lycke. Brynäs superrookie har tagit alla med storm. Vilken lirare. Brynäs yngsta målskytt genom tiderna. Nu väntar ett A-lagskontrakt på hans underskrift. Plats 3, Bill Sweat. Ja, vi har sett det förr. Vilken skridskoåkare han är. Han bara åker ifrån dem. Och med vilket snyggt avslut. Sweet of Sweat. Plats 2, den ursäktande domaren.
Ja, Mikael Nord gjorde fel i matchen mellan Växjö och Leksand och utvisade Jonas Frögren. Nu har Nord ringt upp Frögren för att personligen be om ursäkt. Stort av Nord. Det hade man uppskattat som spelare. Och guldpengen till nummer 88, William Nylander. Ja, Lill-Nillet är tillbaka i SHL efter att ha försökt ta en plats i Toronto Maple Leafs. Han är precis vad SHL behöver då han besitter spetskvaliteter i det offensiva spelet. Andra SHL-spelare drömmer om. Grym blir det. Jag fascineras ju av Färjestads skyttekung Milan Gulas där, Huselius. Nästan 60 skott och så bara går ketchupflaskan i topp där på lördagskvällen. Han gör 3 mål på lite mer än en period. Förklara för mig, hur funkar det? Först då, han har ju fortsatt att skjuta puckar och gjort det bra. Och han har velat göra mål. Nu kommer det första målet lite turligt kanske. Spärren släpper, självförtroende tillbaka. Och så ser man på det tredje målet till exempel, känslan är tillbaka. Den där lilla extra sekunden, tittar upp, lägger upp den i nättaket, ser så enkelt ut. Så han är tillbaks och målskyttar har det där. Och jag tror Gulas har det där liksom att han kommer nu, när han har fått det första, så kommer det bara rulla på. Han gör mål i buntar. Liksom. Nu kommer det rulla på. Och fascinerande, Garpen, det var ju att Simon ville prata med honom efter hans målorgie där. Men han ville inte prata. Jaha. Det var konstigt. Ja. Kan det vara att de har varit på honom under tiden? Han tycker väl kanske att han har blivit orättvist behandlad här. Men igen, jag målskyttar, det är liksom, man står i nätet, man har chanser varje match, man är där, man har inte turen med sig och så ett litet skott som studsar in på någon och sen släpper spärren och sen bara ramlar puckarna in. Precis som Musse sa, det sista målet, då ser man vilken målskytt han är när han liksom inte nyper direkt, han drar tillbaka den upp i krysset. Grym målskytt. Vi hoppar vidare på listan och vi har pratat om det bästa som hänt i veckan. Men givetvis, vi ska göra på hockeystudiomässigt sätt och ta ut det som hamnar under isen. Plats nummer 5, Luleås målvakter. Ja, Luleås målvakter hade ingen bra dag på jobbet. Annars har Stabilie Larsson varit utbytt. Lasse Natti var inte mycket bättre hand och han tappade pucken in från minimal vinkel. Nej, där håller det inte. Tim Wolf. Ja, Rapperswils målvakt gör bort sig ordentligt i den schweiziska ligan när han bjuder Lugano på det avgörande målet. Filppula tackar och tar emot och borde skicka ett stort tack till stackars Tim. Tredje platsen till domaren som inte såg något. Ja, domarteamet Claesson och Persson hade behövt större glasögon när de tar den här utvisningen för Jämtin 2+2 minuter. Det vill de gärna ta tillbaka för att det var helt felaktigt dömt. Plats 2 till Alexander Johansson. Nej, armbåstacklingar hör inte hemma i SHL. Vad är respekten för motståndarna? Jag hoppas det är sista gången, för det här vill varken jag eller någon annan se. Och solklar etta, Johan Forsberg. Ja, det här vill vi inte ens se på en lista. Armbågen högt, ser ut som att han vill skada. Man kan bara tycka synd om Fernholm. Det hör inte hemma i SHL och inte på hockeyplan i huvud taget. Usch. Usch säger du, Huselius. Och usch säger jag om den här domartappen faktiskt. Jag fastnade lite med den. Jag satt och kollade på den här matchen. Och de är alltså 4 domare på isen. Någon borde väl ha sett att det inte var Jämtins klubba. Ja, jag kan tycka det också. Som du säger, det är 4 domare. De borde kunna prata ihop sig. Och någon måste ju ha sett att det inte är Jämtins klubba som gör det här. Och ja, det är förargligt. Det är tur då kan man säga att det inte varit mål vid det här tillfället. Jag tror inte de sköt en skott på mål, Garpen. Men ska vi gå vidare med videobedömningar att kontrollrummet i Stockholm får ringa på alla händelser på isen? För det här är inget man får ringa om, en hög klubba egentligen. Nej, de ska klara av att se det här. Alltså, hade de varit lite på där, 4 domare, sett att Jämtin backa in egentligen med rumpan och klubban på isen åt fel håll. Så det handlar mer om att domarna gör sitt jobb bara. Mm. Och Valentin, jag tycker vi är så elaka. Jämt på våra underisenlistor hamnar målvakterna. Mm. Vi är otäckt elaka. Ja, verkligen. Nej, men det är ju ett väldigt utsatt läge. Man får ju räkna som det. Alltså, som målvakt räknar man nästan med det. Antingen är man hjälte eller så blir man den som hamnar på de här bottenlistorna tyvärr. Och det är väl den utmaning man gillar som
som målvakt. Man älskar det. Man älskar det i alla fall. Vad hade du velat plocka in på listan, Huselius? Jag tyckte vi hade en jättebra lista. Jag är jättenöjd så faktiskt. Att, ja, varför inte Bjurman på bottenlistan? Efter det, nu, det är krig mot Bjurman. Krig mot Bjurman. Ja, nu jäklar. Det är härligt. Vi ska bara avrunda den här SHL-veckan. Och någonting som är extremt viktigt i all idrott är ju tabell. Hur går det? Hur står det? Vad är det? Vi börjar med resultat och sen slänger vi upp tabellen senare. Och så här slutade lördagens SHL-omgång. Vi var inne på det tidigare. Jag var mest fascinerad över att Leksand kunde göra 5 mål borta mot Örebro. Och Djurgårdens hemmaseger mot Linköping 4-2 är ju fascinerande. Vi har fortfarande 2 bottenlag, även fast Färjestad börjar närma sig. Men toppen då? Har de här lagen nu, Frölunda, Skellefteå, HV och Luleå, kanske ryckt lite, Garpen? Det ser ju ut som det. Ett lag som har fantastisk form nu, det är ju HV71. Som spelar en riktigt, riktigt fartfylld hockey. Det går fort där ute, skickliga forwards. Backsidan trodde jag skulle bli ett problem för dem, men det har visat sig vara helt fel av mig. De har inte något problem alls där, utan nej, det är hetaste laget just nu tycker jag. Vi fortsätter vår statistikfrossa och hoppar vidare till Hockeyallsvenskan. Och lördagens resultat ser ni där. Och vita hästen, Valentina, de slutar aldrig. Nej, men i den här matchen hörde jag att Malmö vann skotten överlägset. Och det är väl lite sådana matcher de har fått med sig så här i början, vita hästen. Då. De har fått med sig de viktiga poängen och då ser det ut så här. De ligger i toppen. Och hur ser du? 12 poäng mellan jumbolaget och ettan. Ja, det är inte helt omöjligt, men det ser ju fortfarande lite mörkt ut för AIK. Så att, de har lite väg att klättra. Ja, den eviga debatten om Hockeyallsvenskan och SHL är ju fortsätta bra tid framöver. Kommande vecka har vi följande matcher i C-more. Och för en gång skulle ha omgångar på tisdagen. Den har ju varit nästan fri dagar på grund av Champions Hockey League. Så att det är 3 matcher tisdag och 3 matcher onsdag. Vilken match är du fram emot, Valentina? Leksand faktiskt. Leksand HV där. Det ska bli kul om de håller i sig det här och fortsätter vinna. Ja, vi får se. Så hade vi Djurgården och Frölunda också, jag såg det. På onsdag. Storstadsmöte i alla fall. Ja. Du, Garpen, hur gick det med tippningen förra veckan egentligen? Nej, det gick ju ingen bra alls. Mitt Florida, eller vårat Florida, vek ner sig totalt i första hemmamatchen mot New Jersey. Så att mitt bett där, 300 kronor, var jag vet inte vad jag ska säga. Jag skäms av egentligen mitt bett och hur Florida spelar i den här matchen. Så att, inget bra alls. Hur ser du det? Sa du redan för en vecka sedan? Ja, jag försökte läxa upp lite innan där och de som hade lyssnat fick en New Jersey. Mm. Men det som är så härligt med oss är att det är bara ny vecka, nya tag. Mm. Vad händer idag då? Nej, men nu tänkte jag skulle spela på Frölunda. De möter ju Djurgården som jag sa på onsdag nästa vecka. 200 spänn, det ger 1,90 odds. Frölunda är starka, man ser dem komma tillbaka i den här matchen idag. De spelar i hög fart, Djurgården spelar i låg fart. Jag tror Frölunda kommer vinna den matchen ganska så övertygande. Jag såg att ni smög upp på övervåningen här uppe. Vi har ett litet fikarum där vi kan kolla på matcher och mysa lite. Och då såg jag att du kollade det där spelet med Huselius, som han också trodde på det här. Var det så att det var en liten gardering där uppe, eller? Ja, men jag måste ju ta hjälp av de som är duktiga. Men han trodde ju tvärtom. Han trodde Djurgården skulle vinna. Så att, vi får väl se. Ja. Ja, det är bra grabbar. Ta rygg på Garpen och tjäna pengar. Det blir nog inte så mycket roligare för den här veckan. Vi syns om några dagar igen.